jag som är Colin, Jonas, om ni inte vet hur. Om ni är ny på kanalen, prenumerera, skriv en kommentar och slå på din klocka och tumma upp. Så blir jag väldigt, väldigt, väldigt glad. Så lämna en liten, liten, liten like! Jävlar vilken hård smäll det där blev. Men allting kommer bli bra. Idag ska vi köra 3 fakta om saker du inte ska göra. Annars blir du sjuk. På riktigt. Sjuk. Fast det finns en bra i den här. Det är en fjärde. Så vi börjar med första. Så. Första är att du ska aldrig stoppa in pärlor i öron. De kan fastna. Och när de har fastnat, de kommer lite mer. Du kommer inte få ut dem. Så de kommer sitta och sen kanske de åker in i hjärnan. Det kommer de åka in i hjärnan. Jag lovar. Och så nummer dos. Nummer dos. Nummer dos. Okej. Okej. Nummer 2 det då. Och det är så här. Ni ska aldrig ha någonting i munnen. Liksom jag gör den här. Du ska aldrig ha den i någonting. Tänk på, om du har en nål eller en sak. Om du har typ en peng. Så har du en nål. Du kan suga upp den och så hamnar den halsen. Du kan kväva. Ska du inte ens överleva. Jag vet inte. Jag vet inte. Men den här nålar. De är inte så bra. För att du kan göra ett hål i din tunga. Och inte stoppa in näsan. Okej. Så. Nummer. Nummer tre då. Och det är att man ska aldrig hålla inne en. Om du typ hatch. Du ska aldrig hålla in. Du kan få ont i huvudet. Du kanske inte överlever. Och den fjärde som är extra bra. Och det är att jag vet, jag kommer på någonting. Jag vet. Jag kommer ihåg det. Och det var att var försiktig i ditt liv. Så det blir ingen fjärde. Så det blir bara 1, 2, 3 idag. Men i nästa avsnitt då kanske det blir typ ja någonting annat. Typ vet inte. Ja, det kommer bara upp någonting där. Men vi ska lite. Okej, vi dansar så länge. Vi dansar så länge. Vi kan dansa. Okej, ställ er upp nu. Hur ska vi dansa? Hålla på. Och så klappar vi hem den här lite. Lite uppföljning efter. Så ni blir lite mer lugna. Ni kan ju kolla till vad som helst. Men ni får såklart tumma upp. Och prenumerera, tumma upp, skriv en kommentar och slå på
ringklockan, då låter det lite ding-dong. Som det gör. Så...